1472 eller 6232. Skrifttalen utan prefix och i grundpotensform. Energiförbrukningen var 25 000 kilowattimmar. Ska vi titta först. 25 000 kilowattimmar. Och det här kan vi, kilo där, kan vi skriva så här. 25 multiplicerar med 1000. Det här multiplicerar med 10 upphöjt till 3, eller kanske det är krångligt för er nu. Wattimme. Eller vi gör så här. Den här, om jag sätter in där, då har jag 2,5 redan. Multiplicerar med 10 upphöjt till 4. 1, 2, 3, 4. Multiplicerar med kilo, betyder 10 upphöjt till 3. Då har vi 2,5. Multiplicerar med 10 upphöjt till 7 wattimme. Det här är grundpotensform. Utan prefix, ser den också va? Utan prefix så har vi 25 000 multiplicerar med 10 upphöjt till 3 wattimme. Så har vi 25 000. Och sen 1000 till wattimme. Det är 25 miljoner wattimme. Så det är då. Det här är grundpotensform. Och det här är... Nej, den här är grundpotensform. Det här är... Vad säger jag? Utan prefix. Okej, okay. Ska vi. En portion innehåller 45 mikrogram vitamin A. Så har jag mikrogram. Så har vi 45 multiplicerar 10 upphöjt till negativ 6 gram då. Och så har vi 45. Vi flyttar 6 gånger. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så har vi 0, 0, 0, 0 gram där. Så har vi 0,4 nollor. 1, 2, 3, 4, 45 gram. Det här är utan prefix. Vad heter den? Grundpotensform har vi här. 45 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 6 gram. Det motsvarar den här. 45 är 4,5 multiplicerar med 10 upphöjt till 1. Och sen vi har vi 10 upphöjt till 6. Så om jag svarar på den frågan nu, negativ 6 där, så har vi 4,5 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 5. Hoppas att ni ser det. Gram blir det. Och sen vi har C där. C, gult ljus har våglängd 600 nanometer. 600 nanometer är, har vi 600 nano betyder negativ 9. 10 upphöjt till negativ 9. Mikronano pico är 12. Negativ 12. Okej, meter. Så har vi, men 600 här, så har vi 6,0. Multiplicerar med 10 upphöjt till 2. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 9 meter. Så har vi 6. Multiplicerar med 10 upphöjt till 2 subtraherar med 9 är negativ 7 meter. Om ni vill skriva det i utan prefix så har vi 6 där. Sen flyttar vi 7 gånger. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 nollor. Så 0,1, 2, 3, 4, 5, 6. Meter, inte gram. Meter.